Vi ska gå vidare inom sannolikhet. Jag började förra gången med den klassiska sannolikhetsdefinitionen eller modellen. Där man för att få ut sannolikhet tog de gynnsamma delat i de möjliga. Det kommer vi fortsätta med här också. Och nu ska vi gå vidare till produktregeln där det händer någonting flera gånger i rad. Eller att man gör flera saker efter varann. Förra gången då kastade vi tärning eller drog ett kort. Eller kasta två tärningar. Det var ju en sak som hände. Det hände ju inte någonting efter varann. Produktregeln, det handlar om när det händer flera saker i rad. Och då ska vi först definiera olika saker. Det finns oberoende händelser och det finns beroende händelser. Oberoende händelser. Vi ska ta ett exempel med, vi ska singla slant här. Då kan man ju få krona eller klave. Sannolikheten för att få klave om jag singlar slant. Det är en halv. Därför att på ett mynt så finns det ju totalt två sidor, två möjliga. Och på en av dem finns det klave. Så gynnsamma delat av möjliga, en halv. Den var ju ganska enkel, hoppas jag. Nästa. Nu ska vi räkna ut sannolikheten för klave om man redan har fått fem klave i rad. Hur ska man resonera då? Jo, då är det så att det spelar ju faktiskt ingen roll alls vad som har hänt innan. Därför att det finns ju inget mynt. Man kan ju tänka sig att ja, men någon gång blir det ju en krona. Ja, det blir det. Men det blir inte större sannolikhet bara för att det har hänt någonting innan. Utan de har inte med varandra att göra. De är oberoende händelser kan man säga. Varje kast med mynt är en oberoende händelse från varandra. Så att det här är fortfarande en halv. Det finns fortfarande bara en sida som har en klave. Och det finns fortfarande två sidor på ett mynt. Så det här blir fortfarande en halv. Och det här är exempel på oberoende händelser. De har inte med varandra att göra. Om vi ska ge exempel på beroende händelser. Då tänker vi oss att vi har en burk här med kulor. Vi har svarta och vita kulor. Och så ska vi räkna ut sannolikheten för att få en vit kula härifrån. Det vill säga det som ska hända här är att jag ska ta en vit kula och plocka ut den. Och då måste vi ju gynnsamma delat till möjliga som vanligt. Gynnsamma, det är ju hur många vita finns det. Och det finns en, två, tre vita. Hur många finns det totalt? Hur många kulor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så vi har 3 åttondelar. Okej. Okay. Nu har jag tagit ut den där. Så. Vad är då sannolikheten att få en vit till? Är det fortfarande 3 åttondelar? Ja, vi ska kolla. Vi tar gynnsamma delat till möjliga igen. Gynnsamma. Nu har vi två vita. Och hur många har vi totalt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så två sjundedelar. Nu är det beroende händelser. Därför att det spelar ju roll vad som har hänt innan. Om jag har tagit ut en vit kula. Då förändras ju sannolikheten. Då blir det ju en vit kula mindre. Och det blir ju en kula mindre totalt också. Så det är exempel på beroende händelser. Att det händer någonting. Det förändras här. Det gjorde du inte här med myntet. Därför att det spelar ingen roll vad som hade hänt innan. Det är fortfarande samma förutsättningar ändå. Det är ändå ett mynt som jag ska signa. Men här har antalet förändrats. Så då är det beroende händelser. Så det är skillnad på beroende och oberoende händelser. Så det är grunden i det här. Nu ska vi börja räkna på produkt här. Vi har ett lyckohjul. Här. Vi har 32 olika siffror. Numreras från 1 till 32. Och du vinner om det stannar på 1, 11 eller 21 eller 31. Så det vill säga alla som slutar på 1. Så hur stor är sannolikheten att du vinner 3 gånger i rad? För det första ska vi väl skriva så här. Sannolikheten för 3 vinst kan vi skriva. Ja. Sannolikheten för 3 vinst. Då gör man så att man separerar de här. För det som händer är att jag snurrar ju en gång. Och så ser vi vad som händer.
Och vad är sannolikheten att jag ska vinna första gången här? Ja, hur många chanser till vinst har jag? Jag kan vinna på 1, 11, 21 och 31. Alltså, gynnsamma är 4. Och möjliga, ja det är ju alla möjliga utfall. Alla siffror som man kan stanna på. Man kan ju stanna på 32 olika. Så det är den första. Sen om, när jag har gjort den första, den har stannat och det är klart. Sen ska jag snurra nästa gång. Och om det ska hända saker flera gånger i rad, då tar man gånger emellan. Gånger. Snurra samma sak igen. Jag kan fortfarande vinna på alla de här fyra. Är fyra gynnsamma. Fortfarande 32 olika som den kan stanna på. Och så gör jag samma sak en tredje gång. Nu kan jag räkna ut den sammanlagda sannolikheten för att jag ska vinna tre gånger i rad. Då gångrar jag ihop de här. Så ändra slår man ju som ett bråk på en räknare. Eller att man kan förkorta först eller hur man nu vill göra. Jag använder en bråkfunktion på räknare. På min ser det ut så här. A, en knapp där det står A, B och C. Så där. Så då kan jag slå 4 och sen den där knappen 32 gånger 4, 32 gånger 4 och 32. Och då får jag en 512:e del. Och det kan man väl säga att det är inte så stor sannolikhet att det ska hända. Jag undrar om jag har slagit rätt nu. Vi måste testa en gång till. För här kan man ju också, man behöver inte slå som ett bråk. Man kan ju ta 4 gånger 4 gånger 4. 4 gånger 4 gånger 4. Delat i 32. Delat i 32. Delat i 32. Och då får jag 0,00195. Ungefär. 1 delat 512. Ja, det är samma sak. Så bråkform eller decimalform. Väldigt liten chans i alla fall att vinna tre gånger i rad. Följdfrågan här. Är det här exempel på oberoende eller beroende händelser? Det vill säga, spelar det någon roll vad som har hänt innan för vad som händer nästa gång? Och det ser vi här att det är en oberoende därför att så här stor chans att vinna första gången jag snurrar, så här stor andra och så här stor tredje. Det är samma på alla. Det händer ju ingenting. Det är ju ingen siffra som försvinner eller lägger till eller att jag får vinst på några andra eller sådär, utan det är samma sak. Så därför är det här utan tvekan oberoende händelser.